Motivationen drivs av lust att vilja tro på något. Ja. Utan lust ingen tro. Nej. Visst har vi lust att tro? Ja. Visst tror vi på lust? Ja. Vilka religion är det här? Orgasmens Madonnas kirke. Oepok. Likadant varje gång. Var är alla? Ja. Här. Ja, men de andra. De som inte kan äta samma saker. Du menar de olika religionsutövarna? Ja, jag tror det. Ja, det är konstigt. Jag är också religionsutövare. Och jag äter allt. Ändå blir jag aldrig inbjuden till deras måltider. Varför då? Därför att jag tillhör ONK, Orgasmens Madonnas kirke! Ja. Jo, jag sa Orgasmens Madonnas kirke! Ja. Men vi springer inte. Ska man göra det? Är det normalt? Nej, de flesta brukar faktiskt... Trans! Stella! Straight. Lily! Gay! Donald! Gay! Stig! Straight. Kim! Bi! Oh ja! Thank you.
kanske ligger något i vad du säger, tycker jag inte. Men tyst, Estrada. Ja, tyst, Estrada. Om du vet väl inte bättre. Min lille vän då? Vad säger munnen? Hur skulle det se ut om det var på något annat sätt då? Va? Tokiga unge. Jag vet, gör så här. Vi tar om allt en gång till och så får du stoppa när du vill ändra på något. Bra idé. Men Estrada... Älskling, maten klar? Ja, alldeles strax. Hur var det på jobbet då? Ganska skön dag faktiskt, Luven. Så det är alldeles lagom mycket att göra. Åh, vad härligt att höra. Visst är det. Skönt komma hem, Lattumpan. Stopp! Lille och lilla hit och dit. Lite härskarteknik, va? Härskarteknik? Ja. Och sen... Nej, förresten. Jag spolar tillbaka allt igen. Nu ska jag ändra lite. Älskling, maten klar? Ja, alldeles strax. Hur var det på jobbet då? Jo, en ganska lugn dag, lille vän. Alldeles sådär lagom mycket att göra. Åh, vad skönt att höra. Ja, skönt att komma hem, lilla stumpen. Ja, själv har jag haft en av de mest köriga dagarna på länge. Först så fick jag punktering på vägen till dagis. Men en man vid en Olle kom och körde förbi och hjälpte mig att byta däck. Så jag blev sent till jobbet och kunderna var så sura. Sen så blev det att fila mina naglar för glatta livet. Och då ringde de från dagis. Den lilla Oswald hade kräkt. Så jag fick gå och hämta honom och lämna honom hos mamma. Och han sov redan. Tillbaka till jobbet och jobba över 2 timmar. Så var jag tvungen att städa också. För Anna gick hem som hon brukar. Han köpte mjölk i badrum. Oj då. Nej, vet du vad? Det glömde jag. Men jag kan sitta här och läsa tidningen så länge medan du springer iväg och handlar. Skulle du bara vilja ge mig en macka och en kopp te innan du går? Lite svårt, men faktiskt. Självklart, hjärtat. Sitt kvar där du läser tidningen. Jag ska bara skala och sätta på den sista potatisen så länge. Så ingen nog lagom hemskt. Jag
Maria och din pappa Erik är de 36 respektive 37 år gamla? Nej. Heter du Filip eller Oskar och är du född mellan 1998 och 2001 och har du en syster som heter Emma eller Julia? Nå, lite kanske. Arbetar din mamma deltid inom vård och omsorg och din pappa inom industrin? Nej. Bor ni i fem rum och kök och saknar Volvo? Har dina föräldrar högst 2-årig gymnasial utbildning? Motionerar de en gång i veckan? Reser med charterresor och saknar husvagn? Ja, vi bor i en tvåa. Vi reser aldrig med charter. Och vi har en husvagn. Jaha, då är du tyvärr inte normal. Och förutsättningarna är statistiskt sett mycket små att du någonsin kommer kunna bli det. Det vet jag, för det står här i min statistik. Säger att jag aldrig kan bli normal. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Lyssna. Du pratade om ett representativt urval. Precis, ett antal personer som på så många sätt som möjligt speglar hur hela den stora gruppen som berörs av frågan är sammansatt. Så det är ett antal personer som visar vad alla tycker liksom? Ja, så du frågar inte alla? Nej, det behövs inte. Det är alltid så, rent matematiskt, att det lilla speglar det stora om man bara är. Tänk vilken resa vi har nu. Vi har upplevt är rätt stort. Och jag har hittat mig själv, den jag vill bli. Du har plötsligt tagit klivet in i din kostym. Visst blev jag fin. Och du har hittat mig själv, den som är jag. Vi tillsammans, vilket tvillingpar, fixar allt ihop, men jag kom på. Du verkar redan vuxen. Tiden. Vadå? Ja,
Att du inte fanns på riktigt. Att du bara var min låtsas tvilling. Jag vet. Men kan du inte stanna medan jag tar på mig den där livskostymen du vet? Okej då. Thank you.
var jättetrevligt. Så vill jag bara tacka några. Jag vill tacka Ljud och Ljus. Jag vill tacka våran orkester. Jag vill tacka alla mina medarbetare. Publiken. Och grattis på mors dag, alla mammor där inne. Sen är... Ja, här kommer det. Nettan och Lasse som har skrivit den här musikalen. Jag ska gå på musikalen.